Let's go to Hotel Rexford and get sick as usual. Also, chatt och så bara lol. A rancorous ruse, a spiteful sham, all to throw us off the trail. Yes, it was a master plan. Your room is upstairs, top floor, the last one on the right down the long hall. What happens now? I need a doctor, an ambulance. An ambulance. Sorry, sir. I haven't seen an ambulance. Peace, sister. Ambulances are for lenses without M. Stalwart Shroud, could it be? Can the Look, mewling I don't like to brag, mechanist but I'm not a lover foresee and a fighter, his fate? Know what I'm saying? My fate? What? Fate? Death has come for you, Mayor Murphy, and I am its Shroud. You've been listening to Galaxy News Radio, a wholly owned subsidiary of Galaxy News Network. Galaxy News Radio. When evil walks the streets of Boston, one man lurks in the shadows, shielding the innocent, judging the guilty. That guardian is the Silver Shroud. Today's episode, a slaying in Scully Square. You're lucky the mayor likes outsiders. Just a down this alley. Well, well, well. A new player in Good Neighbor. Mayor Hancock. Hello, little Too bad boy. About Finn. Welcome Gonna to miss him fun. Next super mutant attack rolls round. Oh well. What can I do for our newcomer? Looking for work. Work, huh? I'll tell you what. I got reconnaissance needs. There's a lot of weird talk coming in about a place called the Pikmin Gallery. It's Raider territory up there, but they've been quiet. Like uncomfortable post-coitus quiet. Snoop it out and give me the word. I might be interested, but let's talk money, Hancock. Okay. Usual job pays 200, but I like you. So let's push it to 250. You said things have gone quiet up there. That means extra risks to cover. I like where your head's at. Let's make it 300 caps. Scout out Pikmin Gallery. On it. Cool. Be thorough, okay? I'm not paying for a look-see. Find out what's really going on there. Jag ska ju vara Shroud, jag trodde ju var det. Oh, plötsligt. Hancock. Guess what someone tells me. Some costume freak is operating in Good Neighbor. How should I feel about this? Have I crossed a line? I don't know. Let's recap. You've been busy scaring people, bashing in a few faces. I respect that, so far. But I gotta ask, one freak to another. Why the getup? Many have sought to pierce the Shroud.
To no avail. You just don't stop. Stay you, pal. The lowlifes you took out all belong to the same asshole. And that asshole's planning some old-fashioned revenge on you. You dig? Fortunate for you, I want Sinjin to take a dirt nap. He's taken 2-bit raider outfits and made them scary. Small fish now, but if left alone... What do you know about him? Leveled some farms, napalmed his own men and a couple enemies. But besides his dark deeds, nobody knows nothing. If he ain't dealt with now, in a couple of years, it may take an army to end him. Why are you telling me this? For the betterment of mankind and all that garbage. Got a lead on 2 of his own. Smiling Kate and Northy. Smiley is gathering a posse to take you out. And Northy is just running scared. Hired himself some goons and is holing up in Prospect. Just keep piling those body bags up until you find the location of the big guy himself. Nu ska vi se om det här kommer fungera. Hey Hancock. Hey, I don't mean to bitch, but aren't you supposed to be heading to Pikmin Gallery for me? Something else you need? Shit också. Guess what someone tells me. Some cost. Operating. And the kicker. Have I I don't know. You've been busy, but I gotta ask. One. Scan flight at ease in friend root AB server and stay you, pal. The low lives you took. Tjena, du, jag skit också. Typ kan du kasta ut mig ur? Jag sitter och spelar, jag vill inte. You dig. Fortunate for you. I want Sinjin to take a dirt nap. He's taken 2-bit raider outfits and made them scary. Small fish now, but if left alone. Ah, jag hade inte behörighet till det. Men okay. Skriv senare om du har lust att spela något. Ja, absolut. I do it. Eller är du ledig nu liksom? Ja, Janna drog till Stockholm med barnen, så jag är ledig hela dagen. Ja, men kan vi spela nu då kanske? Ja, men jag ska bara fixa lite saker först. Mm, men jag fortsätter här. Men kör en stund och se till när du har lust. Ja, men du kan hoppa in. Det är inte så liksom. Hoppa in och fråga du när du är på. Okej, det ska jag göra. Hej. Tja. Why are for the betterment of mankind? Men snälla. Got a lead on 2 of his own. Smiling Kate and Northy. Smiley is gathering a posse to take you out. And Northy is just running scared. Hired himself some goons. Okay. Just keep piling those body bags up until you find the location of the big guy himself. Getting rid of Sinjin helps you too. Some appreciation is in order. I'm doing you the favor, pal. Sinjin's got a powerful hate of brewing. But you deal with Sinjin, and I'm inclined to show you some gratitude. You feel me? Vad är det här nu då? Wake up, Commonwealth. Since they're not your enemy, they are victims in this war as well. True, they were created by the Institute, but they were created as slaves. Thinking, feeling, and dreaming beings, utterly oppressed by their tyrannical masters. So join with us in fighting the real enemy, the Institute. Join the railroad. When you're ready for that next step, don't worry, we'll find you. Nanny Railroad. Jag ska vara Institute, vet du. Kasta syntgranater på alla jag känner. Puff!
laggar det bara för att man liksom... Vad är det jag ska göra nu förresten? Jag kanske ska... Där. Den där grejen vill jag göra. Place marker. Men ja, det är Bunker Hill som gäller alltså. Slaggily slang. En fight med min snipergubbe där jag faktiskt använder de här granaterna som jag nyss pratade om. När det är så här så brukar det ju vara så power armor och grejer på G. Militär grejer. Är det någonting som har kraschat nyligen där kanske? Titta! Vad är det för en power armor? Nej, det är så tråk. En vis i sig. Got it. Oh! Yahoo! I'm the bitch! Mother! Crapper! This place! La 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 la. Nu kör vi. Shroud, gå och lägg dig. Dum, bam, bam, bam. Oj, vad det laggar, vad är grejen? Jag kommer ju lagga rövhål när jag ska typ börja skjuta med den här SMG:n. Precis nu jag inte vill att det ska lagga när man har SMG och grejer. Kör man med livvapen så klarar man sig bättre. Men, livet är hårt. Livet är som en segerrotta. Så äter man upp det. Så var det gnäller. Jag ska se här. Jaha. Nej, va? Ja, men. Axel. Vad gör jag för då? Jag är inte ens rätt ute. Ska det kladdas här nu då? Jag är upp där överhuvudtaget. Jag gör ju inte. Jag kommer upp. Hallå. Nu ska vi se. Vi går den här vägen. Så tar vi killing Smiling Kate. Hon ska sluta le den här tjejen. Check fridge room.
Hej, Smiling Kate. Nu har jag en pistol som jag skrivit ett namn på. Nu ska jag se. Det där. Jag kan bara så. Kasta massor med granater på det. Shroud's already killed some of our best, but so what? That just makes the bounty even juicier. Pack your gear, because we're going to go murdering soon! Jobbigt läge! De var inte så höglevlade som jag trodde att de skulle vara. Var de inte, kan vi säga. Nej, det blir low life. Men sen sprängdes bort rätt långt också. Värsta svåra fighten här för sniperkillen. Kommer jag ihåg att det var. Jag tramsade i sig en del. Ja. Men jag ska nu då, så att jag ska upp dit för att jag ska optional. Varför det då? Vad är det för liksom? Optional. Shelly Tiller. Vem är Shelly Tiller och varför? Nej. Hon ska dö. That's the stuff of legends. Eller... inte så mycket legends kanske, men jag kanske ska ta och sälja av lite av allt tjafs som jag har ackumulerat. Do you have some sort of medical problem here, or are you just yanking my chain? Ja, men det kan jag faktiskt göra. Yeah. See what's wrong with me, doctor. Tell me your problems. I got solutions. Uh-huh. I'm pretty beat up. Scrapes and bruises. Mm-hmm. All done. Any other complaints? No. We're done. Take better care of yourself in the future, okay? On three caravans that travel throughout the Commonwealth. Old man Stockton. You ever buy anything from Good Neighbor or Diamond City? Odds are it's been delivered by my men. Not hell. De sover, vad är grejen? Silver Shroud! När är det? Här ska det inte vara någon Silver Shroud, nu ska det vara Kiki Swag. Hennes fantastiska. Finally, my dad can stop belly aching about great grandpappy. Thanks. Need a room? No, not interested. You won't get a better deal. This is the only flop house in town.
Hey there. Fine place to sleep right here. Reasonable rate. Men kan jag få göra något? Kan vi... är det löst? Vart är... folk man kan trade med då liksom? Hur svårt skulle det vara? Caravan Walker. Caravan Walker. Kom igen nu, där typ. What have you got to trade today? Jag bara... här har du! Prima! Dude, a Wastelander's friend. Det är den här som jag kollade nyss. Ja. Då bytte jag ju med henne också såklart. Ja. Shift. Load a little heavy there. I'll buy anything you don't. Det är precis det du gjorde. Köpte allting I don't want. Precis exakt det som hände innan du började prata om det. Springer runt hela settlementet. Tycker att jag borde få börja jobba på deras workshop, ja. Hej, får man inte göra. Det blir ingenting med workshop, nej. Gör det. Det har låta bli. Ja. Käka lite då. Ta lite korn eller någonting. Cornflakes. Det är den enda som kickat upp och käkar cornflakes. Och så dricker hon Kapten Löjtnant. Öl. Öl. Nu ska vi se. Oh. Just det, jag käkade stark korv. Det luktar annan slags stark korv, kan man säga. Riktig douche. Just jag sitter här ensam, kan man säga. Så ska jag ta och bara simma ut med något cool simgear. Samla på mig allt ins i vattnet där. Crossing var det va? Den är det här det är. Ja, men då springer jag ju såklart dit och räddar dem. Jag vill inte dö nu bara.
vi anordna så att vi slipper. Ja, jag hjälpte till. Jag var ju med här och hjälpte till, ja. Tur att ni har mig. Got work to do. Vart är de som anföll då? Vad är det för filurer? Hit igen nu. Vad var det då? Assassinate. Hon. Let's do it. Bad people may be coming. It's not safe here. Hi. Please, don't come any closer. I don't know you. Just go away. I don't know you. Just go away. Men kan jag få reda på vad vem hon är, källig till det, varför ska man döda henne? Jag vill inte bara liksom slakta någon bara för att. Det är inte riktigt min stil alltså. Jo, det är min stil, men varför ska jag göra det? Jag fattar inte. Men så här, om du kan typ fånga den här granaten så vinner du ditt liv här, se. Och då får du kasta bort den alltså. Nej. Ser man en grön rund sak som flyger mot en så spelar man antingen tennis eller så
får man en granat på sig. Oavsett hur så springer det från allt för att ha. Den här smakar jättekonstigt. Vad var det mer? Jag skulle gå dit och kill Northy. Byggnadssats i denna mening av helt meningslösa mått. Nu ska vi se här. En sten som jag hoppar på. Det blir ju typ inga fight någonsin här på det här stället. Det känns ju helt länsat, eller Commonwealth. Det är någon som har typ sprungit runt med sin baseballträ och kniv och typ yxa. Levt rövare. Ska vi slatcha lite. Ta en canister. Jag laggar ju så himla hårt. Träffar ingenting. Ja. Nej men välkommen då. Vart är du då? Sen tog det stopp. Yeah. Så. De sprängdes ju lite grann. Vad det laggar? Åh, jag blir tokig. Spela med Kalle snart så jag slipper det här.
Det blir bra att stänga av Fallout en stund. Känns det som. Typ hela datorn rebootar vi. Här hade man ju fått en gratis mini nuke i för sig. Det är lite synd. Supermutant. Så han ut. Här ska vi se, här borde det ligga typ 4 stycken. En. Nej, vad, det där var något häftigt. 2, 3, 4. Nej. La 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 la. Vart är den? Nu förvirrar jag mig ifrån det där liket. Ja, vad har jag för något vapen? Då har jag någonting som kan skjuta av honom, den där. Det är särskilt deliver, men det går ju inte. Ska jag aima med den eller? Men bra på att hitta mig. Someone there, nej, svarar man på det. Det var ju någon som var väldigt nära här. Wow, han är där inne. Jobbigt att det laggar nu. Nej, skulle jag vilja att det flöt på så man kunde sikta ordentligt. Det är så jobbigt nu. Det är som att man har helt sirap på hela. Wait 3, Black West, bla bla bla. Det är ingenting att hålla på med. Vi är värda en del av det här, men väger en del också. Det är bra.
han så. Och så låg han där. Ja, okej. Nu så. Bra, bra, bra. Gjorde jag det? La jag någon calling card där? Ja, det där jag har gjort. Men mini-new-killen då? Han som jag faktiskt lyckades slå ner. Då måste jag ju... Woho! En mini-new kan man ju inte bara låta ligga. Det är ju viktiga grejer det där. Så att vi är list fast. Här kan det ju vara lite minor eller någonting kanske. Sen jag. Hur kan det vara? Kan man inte ens gå ner men annars så. Jag är precis på att säga att det hade varit intressant att gå ner lite grann i ställen som man inte har varit. Inte när det laggar dock. Snart sluta. Jajamän. Skulle ju till Corvega och kolla där uppe. Går så halvbra för mig med mina planer när det gäller det. Men jag skulle ju vilja maxa upp min intelligens helt och hållet då. På en gång. Och då spelar det ingen roll för då kommer jag ändå inte ha plats med. Att levela upp perksen om jag bara har. Levelar upp så det är väl bara att fortsätta farma här med idiotsvant. Men tack så mycket för den då. Alltså snälla. Buggiga skitspel. Nej. Kan jag få vara där bredvid den där snubben? Så. Rätt, okej, jag fattar.
andra sidan det här huset. Ja, jag ska ju skaffa science så jag kan flyga på taket i alla fall. Det ska bli himla nice. Det ska bli kul. Det blir roligt det. Ja, jättekul, men kan jag få göra det som jag vill göra istället? Okej, okay, jag hade den swagen. Okej, okay, perfekt. Hey, don't be shy now. Chances are we have whatever you're looking for. Sure, let's take a look. Everything's guaranteed to last, until it doesn't. Det här blir jag påsprungen av någon. Weapons. Det här med speed är ju faktiskt nice. Det är ju faktiskt intresserad av. Ha så snabb gubbe som möjligt. Whisky hade jag ju kunnat tänka mig. Det är ingen som säljer det, känns som svårt att få tag på. Junk ammo ska jag säga här då. Missile, det är kul. Alla railway spikes, det ska man ha. Det behöver jag inte, däremot de här. Är det de här? Jag säger med mina vapen när jag ska se. Sen junk ska vi se. Copper cloth är ju alltid. Telefon vet du, just den finns. Det är skitbra. It's a deal.
I've got a weapon here for every situation. Hunting, protection, cold-blooded murder, hot-blooded murder. Let's see what you have. Let's get you outfitted, killer. Kom vi fram till att det var någonting jag ville ha partystartorn. Nå. Det visste jag. Vad är det där liksom? Skit i det. Det var enklare än så. Dra vi iväg och kolla lite. Yeah. Lady. Brrrr! Excuse me. Oh, it's you. Oh, sugar. I told Kelvin that your stuff is going to get you both killed. Oh, God. Oh, God. What happened to Kent? Where is he? They took him. Raiders. Nothing but bloodlust in their eyes. We couldn't stop them. When they took him away, they left you a message. Just listen to Kent's radio station. It keeps playing it over and over again. No. Kent, vad har du gjort nu då? Dumma Kent. Kent. Kent, vad gör du för någonting? What, you need something to take the edge off? Try Allen, Hotel Rex. Нет, нет, спасибо. Okej, vänta, det ska vi se. Hallå, audio. Yes. If you want to see your friend alive, Shroud, meet me at Milton General Hospital. Don't do it, Shroud, it's a trap. Save yourself. Ah! Ah! Oh my god! Do it, Shroud! Do it! Oh, my knee! Ah! Mhm. Är inte den här svinsvår? Jag typ fick loada 500 gånger. Ja, det är den fighten som är typ hur svår som helst och sen så typ dödar de Kent jättefort. Det var ju så där, känner jag. Inte ha med någon polare i alla fall. TikTok Shroud. Don't keep me waiting. We got business that needs finishing. Here's a Silver Shroud update. In case you missed it, Kendra's reign of terror is over. She won't be. What? Oh god, what's happening? On your knees, dirtbag. What? What are you doing? Ah! Sinjin, all clear. This is the Shroud's headquarters. So you must be the Silver Shroud's little friend. Yes. If you want to see your friend alive, Shroud, meet me at Milton General Hospital. Don't do it, Shroud. It's a trap. Save yourself. Ah! Ah! Oh my god! Do it, Shroud! Do it! Oh, my knee! Ah. TikTok, Shroud. Don't keep me waiting. Should hang myself. Got business that needs finishing. Here's a Silver Shroud update. In case you missed it, Kendra's reign of terror is over. She won't be. What? Jag kan inte lika mycket nu, eller?
Dags att käka lite korn. Korn, korn, wild mulcher, badid barbo, mutrut, flip de gudå. En tidning där inne eller någonting sånt. Jag har inte röjt igenom det där ordentligt. Nej, Robot Repair Kit kan vara bra först. Ja, Robot Repair Kit var... Jag har behövt 91. Jag kan ta... Nej, nu. Nej. Seems to be growing well. Ja, alltså, jag tänker ju så här. Där är hon. I'd like to travel together some more. Så gör vi. Don't care much. Oh yeah.
Det kan vara kul. Men då ska vi ha reflexer. Det blir bra det. Kul med granater för sig. Hade jag kunnat ge värsta dealen med min egen shop. Okej. Neråt, eller ja. South. Det är helt lore-breaking eftersom Silver Shroud fightas mot The Mechanic. Vad heter den? The Mechanic. Låter lamt. Mechanist. Yeah, baby.
Nej, jag brukar inte springa så ofta. Hanflower är bra. Det här är inte det lättaste pisten, kan man säga. Det är svår. If you are injured, I doubt they can help you here. Who's there? Jag måste lämna tillbaka sina böcker. Okay, cut the shit. Spräng gärna i själva i luften. Det där glömmer jag alltid att ta på mig när jag ska...
Genjik met Icona Lamp. Tjena. Oj, nu hör inte jag. Du får prata högre. Hallå, hör du mig? Ja. Ja, går det bra eller? Ja, jag är lite mitt uppe i någonting, men när jag är färdig med det här missionet så att säga, typ, jag är inne i ett ställe och ska försöka röja det. Så kommer jag ut till din kanal, ska vi säga så? Ja, det kan vi göra. Men är du sugen på lite Dying Light? Ja, eller Starcraft eller någonting. Men vi, absolut. Vi kan testa. Jag skulle kunna höra Marsen i sugen när vi har inte frågat. Men. Ja, men do it. Ja. Ni börjar om ni vill. Yep. Yes, bra. Det är jättetroligt att jag dör direkt på en sån där. Det är lite talande på något sätt att jag typ bara dör som en himla räksallad direkt liksom. Laggar ju ändå, nej, vi är längre ner här.